I dagens med Clara Henry kommer vi träffa coola 13-åringen Nelly Berntsson som har Sveriges största hästlogg och en egen reality-serie om sig själv på YouTube. Vi kommer prata näthat, nätkärlek och dessutom kommer jag få lära mig att rida. Jag som gillar hästar så mycket. Hur det går får ni se nu. Välkomna till med Clara Henry. Idag har jag Nelly Berntsson som gäst. Hej! Hej! Hur är läget? Det är bra, er själv? Det är väldigt bra. Tack som frågas. Du är 13 år och du har 100 000-tals följare på din blogg. Mm. Vad hände där? Alltså, jag vet inte riktigt vad som har gjort för att jag har blivit så känd. För jag har bloggat i 4 år nu, 2009. Hur gammal var du då? 9 år. Oj, liten. Så att jag har aldrig känt när det väl liksom tog fart. När jag väl kände att, liksom, så här att där började fans komma fram och typ ta kort och att jag fick mycket läsare. Utan det var liksom från mina kompisar som läste till typ 5 000. Och sen så kom jag med i det här Ponnakuten, ett program. Mm. Så där fick jag såklart en skjuts. Men jag var ju inte okänd när jag var med i det programmet heller. Du, när jag var 13. Ja. Då tror jag att jag fortfarande lekte med dockor i smyg. Vad mys. Gör du det? Nej, det gör jag inte. När slutade du göra det? Alltså, jag tror jag aldrig lekt med dockor i mitt hela liv faktiskt. Nej. Faktiskt. Det är så här Barbie... Nej, eller kanske jag gjorde det typ. Men det kanske jag typ var 3. Okej, så Nelly slutade leka med dockor när hon var 3. Och jag när jag var 13. Vilket innebär att Nelly är 10 år före mig i tiden. Med andra ord kommer jag vara lika mogen som Nelly är nu om 4 år. Men annars har jag inte, jag har aldrig haft något typ intresse att leka med dockor eller bilar eller såna här grejer. Vad har du gjort då? Vad jag har gjort? Kottar, alltså jag... typ. Ha? Kottar? Kottar? Så nature. Nej, men jag kanske typ, jag kommer inte ens ihåg vad jag gjorde när jag var så liten. Men kanske när jag var typ 7, 8, 9, då vet jag i alla fall att när jag var 7, då red jag på ridskola. Gjorde jag. Okej, okay. Så det har alltid varit hästar för hela centrum? Ja. Men känner du inte ibland att du bara vill vara liksom, ett barn? Så här, kolla på film och mysa och... Fast det gör jag ju också. Ja. Alltså jag är ju... Jag, bara för att jag bloggar och verkar så himla mogen så är ju inte jag... Alltså typ alltså 15, 18 år utan jag är ju fortfarande ett barn liksom. Du är ju mest känd för att du rider. Mm. Varför gör du det? För jag tycker det är så sjukt kul. Men hästar är ju jätteläskiga. Nej, Clara. Jo. Nej. Alltså, men jag tycker det är så kul. Det är som stora djur och man har sånt samspel med dem. Och liksom, man är i ett team. Liksom. Hur många gånger har du trillat av en häst? Ja, många. Alltså, man ska trilla av 100 gånger innan man blir en riktig ryttare. Ja, jag har hört det. Är du uppe i det än? Nej, det är jag inte. Så att jag är nog inte... Är du nära ens? Ja, kanske. För några gånger har jag fan trillat av. Alltså. Gör det ont att trilla av en häst? Nej, alltså jag har inte. Jag är väldigt så. Vissa blir väldigt så här ledsna och som min syster, hon är väldigt så. Nu är man med olika hur man är liksom. Men jag är väldigt så tuff och liksom. Men Smilla är lite mer känslig så att hon har ju trillat av. Och då blir hon att hon grinar och bara inte får upp mer. Jag kan ju... Jag tror inte jag har grinat någon gång. Jag är mer så här, blir jävligt arg och bara upp liksom. En gång så trillade jag in i sargen i väggen och drr med huvudet så här. Och fick jag typ, om mina ögon bara håller på så här liksom. Jag bara, jag ska upp på hästen igen och hoppa när jag inte ens fick det liksom. Men varför häst? Jag menar, du kan ju inte direkt gosa med en häst. Det är inte skönare att bara ha en katt. Nej, men katt är ganska tråkigt alltså. Ja, men du kan ju inte gärna ha en häst i tv-soffan. Nej, men jag kan ha den i stallet. Fast du kan inte ha en tv i stallet? Jo. Nej, men hästar, jag tycker bara... Det är ju bara min grej liksom. Mm. Det har alltid varit min grej. Mm. Jag vet inte varför, men det är det viktigaste med att man ska tycka det är kul. Mm. Era hästar heter Keso, Ossi och Elvis. Mm. Varför har alltid hästar så jäkla spacade namn? Kan vi inte bara heta så här Gunilla och Martin eller någonting? Ja, men fast Keso, Elvis och Ossi är ju ganska så här chill namn. Alltså, får man ju för Rums. Keso? Såna... Ja, men hon heter Eroquas egentligen. Vad? Eroquas. Och det är inget spacat namn, säger du? Jo. Så därför inte Keso det. Nelly, jag är ju lite småskraj för hästar. Mm. Så för att komma över min hästrädsla så åkte jag och Nelly till en hästgård och red lite. Kolla här. Hej Clara, jag tänkte att du skulle rida lite idag.
du ska då rida på denna sen. Jag tänkte att jag rider lite först, så tyckte jag visade lite. Ta det lugnt. Och, den är jättesnäll. Karin, ska jag bara visa dig. Ja, så tar du upp ena foten så. Och så, oj då. Och hoppar upp. Och sen bara trampa ner hälen. Så att du travar ner det typ mest att alltså, hitta takten och rida upp och ner hela tiden. Jag är nervös, skrattar just nu. Nej, håll där. Och sen annan är där. Och så sätter du upp benet där först. Och så drar tag i vadå? Den håll här. Tag här eller här. Vad du känner som är bäst. Kom igen! Kom igen! Upp. Skitbra! Så trampa ner. Ja. Så ja. Håller jag rätt nu? Håller du rätt nu? Gå! Åh oh, gud! Och så snur fram benen och så tryck till den. Och så, när du gör så, det betyder att den ska fram. Kom igen. Gå. Om du ska trava sen så måste du alltså mycket ben hela tiden och smacka. Alltså jag vill inte gå fortare än så här. Jag kommer dö. Det är bra ut. Tack. Oj, stannar han? Ja, bra jobbat. Tack. Jag tycker det är jättebra. Ja, alltså jag tycker det är så bra ut, men det kommer ta lång tid innan det kommer lika bra som jag. Fast alltså jag känner mig inte lika bra som du nu. Ja, fast det är du inte. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Det är bara ett sätt att avgöra detta. Jag utmanar dig på duell. På häst! Har du någon kändiscrush? Vinner kan få halva kungariket och hela prinsen! Det ser så där med träningen för min del på sistone, men idag ska jag ta tag i det där. Jag kommer träffa Sveriges tredje bästa PT, Kela. Hej Klara, high five! Jag tänkte att vi börjar köra några lätta övningar. Först kör jag och sen kör du. High five! Okej, men vi testar igen. Jag klarade det där på första gången, men jag menar, alla kan inte vara lika bra som jag. Alltså, vad är det där? Det är selleri, vetekliv, maskrosblad och kvasse. Smakar det? Alltså, det där är vidrigt. Du klarar ju ingenting, trots att jag inte klarar. Jag klarar mer än vad du tror. Kan du till exempel vissla medan du käkar Mariekex? Jag kan, ja, ge mig det där. Ja. Jag ska visa hur man gör. Jag är mest klar av fucking Henry. Förra veckan så hade jag Lisa Telbe som gäst, som är lite Instagram-kändis. Mm. Och hon berättade att hon är väldigt anonym i det hon lägger upp. Hon lägger bara bilder på sig själv i princip. Mm. Och berättar inte om sitt liv. Men du är ju jättepersonlig i allt du skriver. Mm. Känner du att det är liksom, är det allt? Skulle du kunna skriva om allt?
Alltså jag tror typ att jag skriver om allt redan. Så att det känns som att det, kanske om något skulle hänt hemma eller något så här privat hemma med mig och min familj, kanske inte jag skriver ut, men allt annat skriver jag ut. Mm. Typ att det är därför jag tror att många tycker om min blogg och mig, för att jag är inte så att allt är bra hela tiden. Liksom, utan om jag mår piss eller mår dåligt så skriver jag ut det. Om jag är skitglad och lycklig så skriver jag ut det. Mm. Om något har hänt så skriver jag ut det. Liksom. Men känner du någonsin att det kan vara svårt att bli kär i någon? Och verkligen lita på den personen? Ja, alltså det är det jag har så himla svårt med. För jag vet inte vilka som verkligen typ, om det handlar om kärlek då. Vilka som är kära i mig eller de är kära i all status runt om mig. Liksom, den cirkeln runt mig. Eller de mina vänner som tycker om mig för den jag är. Och inte den cirkeln som är runt om mig. Det är sjukt svårt. Är det många som liksom du sorterar bort? Ja, alltså verkligen så att jag vet ju verkligen vilka som... De som är mina riktiga vänner idag, det är verkligen de som aldrig... pratar om bloggen eller frågar om de får med på en bild, utan jag nästan får tjata på dem. Liksom, jag måste uppdatera bloggen, kan jag få ta en bild med dig? Utan de har aldrig nämnt det någon gång. Mm. Och sådana som är gärna de som vill vara med på typ YouTube, med YouTube-kanaler, de som gärna vill ha en shoutout på Instagram, de som vill gärna vara med på bloggen hela tiden. Liksom. Mm. Och då känner man bara nej. Jag tänkte på det här med kärlek. Mm. Har du någon kändiscrush? Alltså Omar är det på. Ja, så vad är det, vad är det med honom? Alltså, jag är verkligen så här att jag faller oftast för lite så här utländska killar. Sådana som är lite så här, men lite så här, typ, lite mer mörka i hyn liksom. Och det har alltid varit så, jag vet inte varför. Så att, sen Defoe har jag inget så här, jag har ingen koll på någon, alltså inte alls liksom. Nej. Men jag tycker bara att han är skiffig. Gillar du att synas? Ja, det gör jag väl. Alltså, får du en liten kick av det? Ja, men det är klart, alltså typ som de här, typ när man ska typ så här gå upp till morgonen och man är sjukt trött, ja men då går jag typ in på mejlen och läser mina fina mejl liksom, då får man så här en kick i dagen liksom. Så att men jag tycker väl det är lite kul att ha ögonen på mig, det kan jag känna. Men det måste ju finnas både för- och nackdelar med att vara så exponerad som du är. Ja, alltså... kan du nämna någonting åt båda hållen, plus och minus? Nackdelar med det är just det här som jag känner att jag aldrig får vara anonym. Liksom. Det var som om jag ska typ köpa en tröja, då är det 15 andra som köper den tröjan. Eller att så när jag typ ska gå liksom byta om ett provrum, då är det andra som typ står så här och liksom tar kort. Liksom. Så man bara, men, orkar. Liksom. Så att det kan vara nackdelar och att man får stå ut med ganska mycket hat. Att många kan tycka, men när man är lite stor på nätet, då får man ta lite skit. Mm. Lite så. Och fördelar. Jag tror inte, om jag är inte bara hittills, liksom. Jag är ju lovers också. Liksom. Mm. Så att, det är väl det att man får så mycket cred. Liksom. Att man känner sig jäkligt duktig och stolt. Du skriver ju väldigt mycket på din blogg för att stärka unga tjejers självförtroende. Har du bra självförtroende? Ja, det har jag. Jag har väldigt bra självförtroende. Hur bra? Väldigt bra? Väldigt bra. Tror du det är viktigt att ha det? Men jag tycker att man ska vara så här... man ska inte skämmas för hur man ser ut eller hur man är. Liksom. Och... jag tror det är liksom att man måste verkligen tro på sig själv och tycka själv att man är duktig. Liksom. Sen tror jag att jag har fått bättre självförtroende, lite mer skinn på näsan. Mer att alltså, folk tycker om mig och tycker att jag är duktig, att jag får höra det varje dag. Ja, där har vi en punkt där jag och Nelly är väldigt lika. Fötterna på jorden och trevlig mot alla. Bra klart. Och käft i nolla. Men vad tror du gränsen går mellan bra självförtroende och lite för bra narcissistiskt? Ja, men lite för bra självförtroende. Alltså, jag tror väl mer att man kan bli skrytdryg, lite så. Ja, men jag tänker alltså, om vem som helst satt i samma situation som dig till 13 år och kändis liksom. Mm. För du inte det kan stiga in åt huvudet lite? Jo, det är klart det kan. Alltså, vissa... men jag har haft bra självförtroende sen jag var liten och nu liksom. Men sen tror jag ju att de här som har lite mer för bra självförtroende, det märker man ganska snabbt på vilket beteende de har liksom. Sen tror jag att den här typ, jag är ju 13, typ så här tonårsperioden som jag, har du läst mitt inlägg på min blogg? Ja, det har skrivit mycket grejer om så här. Men om den här åldern som man är nu, och den är jävligt tuff kan jag tycka. På vilket sätt tycker du att den är tuff? Alltså mer att jag kan känna, men jag tycker jag har ändrats lite som person. Alltså mer att man är så här, man ska vara liksom så här, man tänker så mycket på sig själv hela tiden. Hur man ser ut, hur man är och många som tänker väldigt mycket på det utseende. Framförallt jag har ju inte varit någon som brytt mig jättemycket innan. Men nu är jag liksom granskad, jag ska lägga ut en bild nu och granska någon från ögonbrynet och ner liksom. Så att, tycker du det är jobbigt? Ja, jag tycker det är jobbigt, för det är så inte jag egentligen. Så att, kan man inte bara revoltera och bara skita i alla oskrivna regler och lägga ut en jätteful bild på sig själv?
Jo, alltså det är det att jag har ju varit sån innan liksom. Då är det varit att jag kan typ lägga ut en bild när jag är osminkad och bara, tja, liksom. Så att, men ja, men idag kan jag känna, men åldern jag är så har jag blivit säkla noggrann med hur jag ska se ut liksom. Mm. Varför tror du det är så? Jag vet inte, jag tror det är för den här tonårsåldern som man är i. Att man bryr sig så sjukt mycket vad andra tycker om. Man bryr sig så mycket om sitt utseende. Att det är den här 13, 14, 15 perioden som man ska gå igenom. Finns det någonting som du är riktigt värdelös på? Sjunga. Sen är du inte så bra på pingis eller? Jag kommer göra köttfärssås av dig! Det känns som att du är bra på väldigt mycket. Du bloggar, du rider, du är YouTube-programledare-ish nu också. Finns det någonting som du är riktigt värdelös på? Sjunga. Tror jag att jag är. Tror? Ja. Sen är du inte så bra på pingis eller? Tror jag inte. Och inte fotboll. Pingis? Nej, det är jag inte så bra på faktiskt. Jaha, dålig på pingis. Själv är jag ganska dålig på att dreja, tjurfäktas och blåsa glas. Vad vill du göra i framtiden då? I framtiden vill jag jobba med typ film och program och så. Det är ganska stor. Det innefattar ganska mycket. Ja. Kan du specificera dig? Alltså jag skulle nog i alla fall film. Något med film. Alltså typ så här Wallander-film eller en ungdomsfilm eller sen är det skitsamma hur långt den är. Skit, det är bara att jag får en roll i den liksom. Ja, du vill skådespela liksom. Mm. Men Nelly, jag har tre filmer som du skulle kunna ha huvudrollen i. My Little Nelly Berntsson, Lilla Nelly Berntsson på prärien och Mannen som kunde tala med Nelly Berntsson. Eller program, typ sådär Jenny Strömstedt eller Det här verkar också väldigt kul. Mm. Något sånt. Ja, jag har ju lite kontakter där. Ja. Jag pratar med dem efteråt. Men i alla fall film, det står högst upp i det här. Ja. Vill du plugga någon skådespelare? Så långt jag inte riktigt tänkt den, för detta fick jag upp i mina tankar sen typ några veckor sen tillbaka. Jag ville typ bli polis först. Sen bara, men fan det här med att alltså, stå framför kameran, det är sjukt kul. Men du sa förut att du aldrig har skådespelat innan. Nej, alltså jag har verkligen inte det. Så att, och nu bara bam, du vill bli skådespelare. Ja, alltså det var sjukt kul. Så vi får se. Ska jag se det som, när du blir det typ om så här 10 år, ska jag se det som min förtjänst då? Att jag var den första som skådespelade med Nelly Berntsson. Typ. Det här ska jag skriva ner, bara så vet. Men om 10 år, då är du 23. Mm. Har du nått din dröm då? Ja, jag hoppas jag gjort det innan också. Så att, vad gör du då? Vad gör jag då? Då antingen så är jag skådespelare. Och så lider jag också. Och bloggar också. Typ. Bloggar också, ja. Sen kanske jag har barn. Kanske. ja. Vill du skaffa barn tidigt? Alltså det säger jag nu när jag är 13 liksom, men jag kanske inte skulle vilja ha när jag är 30 kanske. Lite yngre än det i alla fall. Mm. Jag har en liten lek som jag brukar köra med mina gäster, som jag kallar för pest eller kolera. Jaha. Du kommer få se 2 bilder och sen så får du välja vilket av dessa 2 som du helst skulle vilja ha. Mm. Skulle du helst vilja ha en människokropp med hästhuvud? Alltså. Eller ha hästhuvud. Nej, människohuvud på hästkropp. Men alltså. Människohuvud och hästkropp. Är det för att den bilden är så himla spacad? Det är till och med en liten örn där. Ja, jag vet. Den var fett cool. Nej, men sen är det coolt att ha 4 ben med. Nu ska vi se hur duellen mellan mig och Nelly på häst slutade. Det var faktiskt allting som vi hade här i studion idag. Ja. Tack så mycket Nelly för att du ville vara här. Tack själv. Det var jättekul att träffa dig. Detsamma. Vi ses igen nästa vecka och då är det allra allra sista avsnittet av Med Clara Henry, så missa inte det. Vi ses då. Hej då. Det finns bara ett sätt att avgöra detta. Jag utmanar dig på duell. På häst! Jag kommer göra köttfärssås av dig! Ha! Det kan du glömma! Och förresten! Vinnaren kommer få halva kungariket och hela prinsen! Må bästa kvinna vinna! Hörrni! Lägg av nu!
Har ni lekt färdigt snart, eller? Ja, det var ju lite larvigt av oss. Ja, förlåt att jag sa att jag var bättre än dig på att rida. Jag vet inte ens vad bak och fram på en häst är. Nej, alltså jag borde inte vara så hård. Det var ändå kul att du tyckte det var kul att rida. Ja, fast du kunde ju varit lite snällare, men... Ja, fast du borde inte vara så kaxig. Ja, fast det var ju du som började. Vadå jag som började? Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej! Jo! Nej! Jo! Nej! Jo! Nej! Tjejer, nu får ni er. Missa inte nästa veckas avsnitt av Med Klara Henry. Det är säsongsavslutning och jag träffar, det vet du. Wow! Salvenia!